Hej allihopa! Idag kommer vi köra en lite annorlunda video. Idag har jag nämligen med mig en gäst. Min gäst heter Gunnar Söderberg och jag tänkte att vi ska prata lite om gamification i utbildningar, virtuell utbildning framför allt, men även lite åt klassrumshållet. Lite tips, lite tricks från någon som gör det här väldigt bra och som har väldigt bra koll på spel och lek och lärande. Så det är en lite längre video, så jag hoppas att du plockar fram dina popcorn och gör oss sällskap. Men välkommen till min YouTube-kanal då helt enkelt. Superkul att ha dig här. Kan inte du bara börja med att berätta lite vem du är och vad du gör? Du vet, gärna. Den korta versionen. Gunnar Söderberg, men vad jag gör? Jag är föreläsare och utbildare på heltid. Men det är ju helt annorlunda nu än vad det var för ett år sedan. Nu håller jag väldigt mycket digitala utbildningar och mindre föreläsningar. För 1,5 år sedan sa jag vill ha mer utbildning och mindre så här stå på scen för 100 personer. Jag älskar när det är mixat. Sen kom covid och då blev det markant minskning på föreläsningsuppdragen och mer så här kan du ha klassrum på distans. Så det är vad jag gör. Jag har min bas i egentligen saker som heter arbete, arbetsrätt, arbetsmiljö, arbetsglädje. Älskar att föreläsa och prata om engagemang och då kommer jag in på verktyget gamification som är mitt favoritsätt att se hur gör vi det här. Precis, och det var lite det som jag kände när jag bjöd in dig här, att jag var så sugen, för vi var ett gemensamt möte här för några dagar sedan och så berättade du just det här om liksom gamification och metoder och hur du undervisar, och jag undervisar ju också väldigt mycket digitalt och lär andra undervisa digitalt och jag tycker alltid det är så spännande med liksom metoder och hur andra löser det här och det finns ju en sån bredd om man tittar nu mellan liksom folk som fortfarande bara föreläser online och kallar det kurser. Och de som liksom verkligen har omfamnat det här och liksom hittat metoder och varit så allt går att göra, vi måste bara tänka om och liksom börjat så. Och det känns ju som att du är i den här änden. Så kan inte du berätta lite liksom hur, när allting ställdes om, eller hade du undervisat digitalt innan allting ställdes om? Nu ska jag tänka. Hade jag det? Jag tror inte jag hade det. Jag hade haft rätt så mycket möten och jag har suttit i nationella projekt. Så jag har suttit och haft möten digitalt väldigt ovanligt mycket. Jag förstod inte hur mycket det var. Sen blev jag så här, undrar om jag hade en distansutbildning. Jag kan ha haft distansdeltagare. Och långt tillbaks så har jag då inte utbildat själv men varit med på distansundervisning som kameraman på 90-talet. Så jag hade så här, aspekter på distansutbildning, vad har du för erfarenhet av det? Ja, typ sent 90-tal så var jag praktisk, men då var ju distansundervisning en studio med 3 kameramän, bildproducent och tutti alles. Precis, för att det var det som behövdes. Inte som nu när det är en webbkamera och en okej bakgrund och så kör vi. Nej. Men okej, så du hamnade då mer eller mindre i samma situation som de flesta, det vill säga Jag hade en vecka då alla de här uppdragen ute hos kunder, alla föreläsningsuppdrag ställdes in eller bokades om på okänd framtid och var så här, ja men vad gör jag nu? Och sen hade vi en jättekreativ vecka med de jag samarbetar med. Där vi sa, men vad tar vi fram nu? Och slängde upp koncept, designade om utbildningar. Gjorde en hel del där vi sa, okej, här har vi kommit till, vi kan hålla det på en veckas varsel. Då vågar vi börja sälja det, men det är inte klart. Tog några veckor innan vi hade första digitala utbildningen. Och då hade vi den om digitala möten. Kan låta kaxigt, men då satt jag och Josefin Westborg som tog fram den, båda med bakgrund i att men vi har jobbat så himla mycket i digitala möten. Bara behövde se hur lite andra hade gjort det för att förstå att vi var i framkant. Och det var egentligen ett paket där vi sa digital arbetsmiljö, för jag vill lyfta in arbetsmiljöfrågorna i ett digitalt arbetsliv. Och den har vi fortfarande inte sålt. Det är ingen som vågar ge sig på den kanske, det är lite för läskigt. Nej, däremot så har jag sålt arbetsmiljöutbildning och det var ju också en stor bit att
framförallt en yrkeshögskola kom till mig och sa, vi behöver folk som kan prata om arbetsrätt, det vet vi om att du är bra på, men kan du göra det digitalt? För de vi har haft där vill inte köra digitalt och vi får inte ta studenter till lokalerna. Och det var ju sådär givet för mig att ja, det kan jag göra. Du bara, absolut. Ja, men, och då gjorde jag den resa som jag tror många har gjort idag men kanske inte hade gjort där. Jag tog hela mitt kursmaterial och slängde i papperskorgen och sa nu börjar jag från att det är digitalt. Och sen så designade jag en digital utbildning istället. Och då kan jag ju vara svensk och recycla och återanvända bitar av det gamla. Ja, men de här slides de kan jag fortfarande använda. Men jag tog inte och satte upp en kamera och föreläste. Så jag var aldrig inne. Jag tycker att en del är fortfarande där. En del tycker jag har gått svängen ännu värre som är när du tar en kamera, föreläser in och spelar in och tror att folk ska tycka det är bra att se i efterhand. Nyhetsvärdet. Förinspelade föreläsningar är ju mitt pet peeve är folk som bjuder in till webbinar och sen är de förinspelade. Det är alltså, fy fan vad B det här är. Det är så kast. Du kan väl åtminstone dyka upp 30 minuter på video och faktiskt prata med oss. Vi försökte, nu har jag ju bakgrund i media och kommunikation och blir fascinerad av vad som händer med språk. Men har varit fascinerad av ordet webbinar, hur splittrat det kan vara. Och även digital utbildning. Ska vi prisjämföra här? Du säger digital utbildning. Du har förinspelade moment rakt igenom här som du lägger upp. Och tar in 100 pers. Det är ju svårt att priskriga för jag vill ha 20 pers i ett rum så vi kan ha diskussioner och göra bra övningar. Men vi hamnar i samma klubb. Ja, men så är det. Det är svårt att förklara vad man gör olika. Jag jobbar ju gärna blandat så att jag gör gärna lite förinspelat men då pratar vi 2-3 minuters klipp. Liksom inte så här en 30 minuters inspelad föreläsning för det är inte jag beredd att utsätta någon för. Men däremot, och sen så vill jag ändå ses liksom 15-20 max på video och liksom prata och diskutera. Jag hade ju förmånen egentligen när det här hände att jag hade utbildat på video sedan 2015 och kört blandade utbildningar och kört mycket liksom videokonferensverktygsutbildning. Så för mig var det ju inte nytt, för mig var det bara skalan som liksom förändrades och intresset. Det var ganska intressant, jag jobbade ju precis när liksom pandemin började så jobbade jag fortfarande på Samhall och hade inte mitt eget företag på utbildningsavdelningen där. Och då hade vi, 2015 då, så tog vi också fram en kurs som hette Utbilda via video. Och jag hade hållit den ganska mycket precis då för då hade vi lanserat ett blandat lärande, ett koncept. Och sen hade jag väl lagt upp kurstillfällen i ett par år och bara ställt in dem för att ingen anmälde sig. Och helt plötsligt så bara, kan vi lägga upp fler av det här kurstillfället? Och jag bara, absolut! Vad har ni varit i alla dessa år? Men det var väl som att den där klockan liksom pingade på något sätt. Och sen när jag startade eget och folk insåg så här, kan du lära oss att hålla kurs på nätet? Ja, det kan jag göra. De bara, hurra! Ska jag säga det också bara så att jag inte låter som att jag jobbar ett tag. Jag älskar när du gör blended kurser olika och det går att göra fantastiskt bra digitala kurser där det inte finns minsta live-moment men då måste det göras utifrån det. Och jag kan inte programmera. Så jag gör inte dem men jag gör ibland inslag till andra som gör dem. Och kan gå in också på metanivå där folk säger vi har den här men vi behöver en upplevelsedesigner eller en innehållsproducent som ser hur är dramaturgin, är det intressanta val? För folk tror att den biten är lätt och den ska säga nej, den är svinsvår. Det är jättemycket pedagogiskt jobb som ligger bakom. I huvudtaget så tror jag folk underskattar hur mycket pedagogiskt jobb all utbildning är, oavsett om du gör 100% e-learning eller om det är blandat eller om det är face-to-face, klassrum, digitalt, vad det nu är för någonting. Att det är inte som att det finns ett koncept man kan tillämpa utan varje kurs man håller måste man ju liksom fundera, okej, om de ska lära sig det här, om det här ska vara intressant, om de ska orka lyssna på det här, om de ska bli engagerade, om de ska känna att det här är relevant, vad behöver jag göra då? Och det är aldrig samma sak. Nej, och det här är lite lömskat, när vi får att se lätt ut så är det inte för att det är lätt, det är för att vi är någon tränade. Så, men jag älskar när folk säger att det kändes så naturligt.
den här mängden tid har jag lagt ner på att det ska kännas naturligt. Ja, men precis. Och jag har åtminstone aldrig kämpat med att vara bekväm på video. Utan jag har alltid varit en teaterapa, alltid varit bekväm med att liksom synas och höras. Men det är många som under den här perioden också behövt lära sig att vara bekväma med att vara på video, att vara synliga, att vara online. Och det har ju inte heller varit lätt. Alltså, det har ju varit en utmaning för många att bara faktumet att man kan se sig själv hela tiden. Mm. Och att sedan inte sitta och titta på sig själv hela tiden. Men det brukar jag säga, jag är för fåfängd för det här egentligen. Att det är det svåraste utmaningen med mig. Och i många plattformar så stänger jag av min egna bild. För den är onödig. Jag har min ruta här, jag vet var jag kan röra mig. Precis. Och ja. Ja, nej, men jag kan också, nu har jag på båda här för vi spelar in, men när jag föreläser så föredrar jag att gå över så att jag är en liten ruta i värsta fall då, eller inte alls. Och så får jag titta på deltagarna istället. Men du, när vi liksom tänker så, okej, så du gick över, du gjorde om. Och nu säger du gamification, eller hur? Vilket också är ett sånt här ord som vi kan diskutera vad det betyder för någonting, eller hur? Ja. Därför att om vi ska prata om så här, min frustration med ordet gamification är alla människor som tror att om man bara stoppar in en scoreboard så har man gamification. Ja, och då ska jag bara säga att det har man ju rent tekniskt sett. Det är bara en dålig gamification. Ja, jo, men visst. Men jag ska designa ett brädspel. Man slår en tärning och man går med en gubbe. Det är helt ointressant att spela och då har du misslyckats. Ja, men precis. Tycker jag. Jag tycker också, det är de som säger gamification, ja men då ska vi programmera en app. Det måste inte vara digitalt. Nej. Det är mina två pets. Eller medaljer och scoreboard skulle jag säga. Ja, för mig de sitter ihop, men ja, absolut. Badges, ständigt. Alltså, grejen är så, jag har ingenting emot dem om de är liksom de sista 2%. Ja, av en genomtänkt gamification-resa med liksom utmaningar och storytelling och äventyr och testa och kunna misslyckas och testa igen. Och har man liksom fått in allt det där och så får man dessutom en badge. Toppen. Ja, jag har inga problem med badges. Men bara badges? Jag har inga problem med badges som ett komplement, ett verktyg. Och jag vet också, det är den här typen av spelare behöver någon form av badges för. Svinbra. Det finns en stor mängd människor som älskar spel för att de gillar badges. De ska få sina badges. Scoreboards eller framförallt leaderboards har jag problem med ur ett arbetsmiljöperspektiv. För de som inte kommer där kan känna sig utanför. Och då har vi problem med arbetsmiljölagstiftning om kränkande särbehandling. Så ibland när folk har gjort de där systemen så blir det så här, håller det här arbetsrättsligt? Gud, vilken intressant fråga. Jag tänker att det får vara en till intervju här i så fall. För det skulle jag också kunna tänka mig att prata om hur länge som helst. Oj. Men när du säger gamification då, vad menar du? När jag säger gamification så menar jag att ta moment från spel över till saker som inte är spel. Då är det moment, det design, det tekniker från spel över till saker som inte är spel. Och jag säger hellre egentligen ordet game eller tyskan Spiel. För ordet spel är för smalt för mig. Jag vill ha in hela bredden där det går från spel till lek. Då är jag nöjd. Då har jag ordet gamification på allvar. Så jag tycker det också lika mycket ska vara lekifikation. Så, och sen brukar tillhör jag de som är generösare och säger att det här kan du använda inom ekonomi, det här kan du använda inom ledarskap, det här kan du använda inom pedagogik. Och jag vet om att jag har andra kollegor som är bra på det. Så pratar vi bara pedagogiken eller pratar vi bara ekonomin? Ingen som är där, pratar vi bara arbetsrätten och ledarskapet utifrån det så kan jag inte säga någon namn där jag säger den har bättre på fötterna än vad jag har. Och jätteviktigt att man tar spelförståelse in i det också. Att spel är jättekomplexa. Har du inte designat ett spel så ska du inte tro att du kan designa en gamification. För det är ju ett metamoment till. Men det är ju också, jag menar, för det tror jag är en vanlig missförstånd. Alltså, för det finns ju, om vi pratar gamification så pratar vi spelbaserat lärande eller game-based learning. Som också är två helt olika saker. Eller hur? För gamification är som sagt, du säger att vi tar element från spel och så använder vi dem för att skapa intresse och
grejer. Medan spelbaserat lärande är att ta fram ett spel där man lär sig saker. Mm. Ett helt spel. Jag brukar använda ordet serious game för det. Och sen brukar jag säga att jag säger en gamification så brett så det får plats som ett delmoment i gamification. För det är fortfarande, vi har lärandet som bit. Vi tar in helt spel. Nästan så att vi tar över lärandet till spelet istället. Precis. Och jag har full respekt för de puritaner som säger det är serious games, det är inte gamification. Ja, men precis. Nej, det jag har lärt mig är att vi kallar det spelbaserat lärande. Alltså just att basen är spelet. Istället för att vi tar in delar av spelet så är basen spelet. Men det är klart att någonstans finns det ju alltid en gråzon. Ja. Det är lite så här, var är vi nu någonstans? Men jag tror att gråzonerna. Ja, eller hur? Ja, men det är där man har kul. Men just att men jag tror att det är viktigt ändå att förstå att det finns ett sånt spektra när vi pratar gamification eller när vi pratar liksom. Det kan vara allting från att vi tar in små spelmoment på 2-3 ställen under en timme eller en dag till liksom välkommen till det här spelet där ni ska lära er någonting. Liksom, vi har tagit fram hela det här spelet bara för lärande av den här grejen. Nu skulle jag säga 90% av de som gör det, vi har tagit fram det här spelet för lärande, de har förstått att det bara spelet kommer inte räcka utan de har ett pedagogiskt moment åtminstone efter. Inte alltid att det behövs innan, men vi gör det här och sen så har vi en debrief och den är superviktig för det. För att det ska bli lärande, absolut. Ja. Bara när vi drar hela begreppet vill jag jag säger att nudging också är en bit av gamification. När du bara gör små lekfulla moment för att uppmuntra ett förändrat beteende. För mig så är det att du jobbar med lekändan av gamification. Men där vet jag också, de som utbildar nudging brukar inte säga att de sysslar med gamification. Och det är säkert några som sysslar med gamification som inte tycker att nudging passar. Men då är vi tillbaka i begreppssnurreriet och gråzonerna, eller hur? Så. Och jag har ju då ett år av vetenskapsteori och teoretisk filosofi och läst Wittgenstein som var inne just på ordet spil, att det är komplext. Och jag öppnar upp för allt. Det här är jättekomplext och varför vara ner och bråka? Nej, men och sen i slutändan så kalla det spel, kalla det pedagogik, kalla det vad du vill, men jag gör det här för att det ska bli bra utbildning, bra lärande. Eller bra förutsättningar för lärande, som jag föredrar att säga. Men jag har en sån där föreläsningsslides där jag bara har 3 ord där det står öga, öra, öva. Du behöver höra, ta in text och ta in fakta. De flesta av oss behöver visualisera. Och det är mer eller mindre. Men vi behöver också öva. Så att vi behöver det här att få pröva på saker. Och det är oftast där det spelbaserade lärandet kommer in. Ska du pröva det här? Ska vi testa det lite? Kan du inte ge några exempel på hur du har liksom gamifierat ett moment? Men om jag ska vara enkla moment så egentligen skulle jag säga att när du slänger ut en caseövning så är det en form av gamification. Alltså det är ju, här har vi en diskussionsövning, vi bryter ner i smågrupper. Större övningar och måste få ta en kollegas exempel där hon, apropå medaljer och sånt också, det här gammalt jobb, vi hade säsongsarbetare så en gång i halvåret så hade vi en nyutbildning för de nya. Passet efter lunch fick kommunikatören. Passet efter lunch är så här värsta passet på en konferensgård för att alla är dästa. Och de skulle egentligen ha läst på allt i förväg, vilket de nästan aldrig hade gjort. En gång hade hon gått en kurs. Så när hon 5 minuter in i passet så ställer hon en fråga. Någon lite lågt så räcker upp handen, svarar på frågan och svarar rätt. Då tar hon fram en kexchoklad och kastar över till personen. Och det som händer i rummet, för det här är så, fråga instant belöning. Det är klassisk gamification, att ge belöning snabbt så du vet om att du gjorde rätt. Men det som händer är att alla vaknar till liv. Några börjar tjuvläsa materialet. Ja, de vill ha kexchoklad. Som ingen är snabb att svara. Det haglar ur kexchoklad. Och mot slutet så är det en kille som är en riktigt träningskille också. Som sitter och har en sån här hög av kexchoklad framför sig och säger, jag äter ju inte godis. Så du behöver inte ens det var inte det som var poängen. Momentet i sig.
Och jag tror efter det så lärde sig folk materialet bättre. De läste ju åtminstone på det här. Så det är ju också en så här tydlig gamification. Sen är jag ju inne i ett hörn där jag gärna jobbar med levande rollspel och rollspel. Och då brukar en del bli så här, wow, det där är läskigt. Men jag gör ju en bakgrund av att vara rollspelsdesigner. Jag har ju faktiskt, för att kunna det bra, designat rollspel som är kul att spela bara för att de är bra gjorda. Sen kunde jag ta det tänket och designa övningarna. Och därför dyker det också upp. Jag är ju titelmässigt live-pedagog också. Och då är det folk som jobbar med live action roleplay. Levande rollspel. Vi är 20-30-tal i Sverige som har det som del av vårt yrke. Så, och då är det ju helt... Så det här gör jag imorgon. Så är jag ute med en skolklass och en kollega och kör medeltiden. Där vi inte ger dem lite teori och sen så får de dräkter och sen går de till ting och har ett medeltida ting med oss. Wow, kul! Och det här lyfter ju nivån i lärandet på ett oerhört sätt, att de får så här, men vad var annorlunda? Och vi diskuterar också, vi kör inte strikt hardcore medeltid, för då skulle inte kvinnorna följa med ut, utan då skulle vi säga, tjejer ni stannar här, vilket känns väldigt dumt och fel. Så då berättar vi om de förändringar vi gör. Och det är ju hardcore, verkligen, här får vi en visualisering, här får vi öva. Och vi har ett matte-live bland annat. Det är helt fantastiskt när man bara var... Får jag bara följa med när ni har ett matte-live? Jag vill bara se det här. Jag tycker det verkar helt fantastiskt. Alltså det är ju också någonting det här med, som kan vara en del av gamification, men som handlar om upplevelsen, eller hur? Hur upplevelsen gör lärandet starkare. För att det tar på någon slags annan nivå, på något annat plan i dig än fakta eller information, eller när man väcker känslor, eller när man kan få den här upplevelsen att det händer. Alltså det är någonting annat man jobbar med då på något sätt. Man får en större verktygslåda för att få till lärandet. Vi hade en säljkurs där vi körde en del sådana övningar, där en är så pass tydlig för att de har fått instruktioner och har fått scener att spela upp. De har fått instruktioner så de slipper vara sig själva, utan de är alltid någon annan i scenerna. Inte har prestationsångest på samma sätt. Och det är en som ska feedbacka en kund som har gjort fel. Hon sitter lite bakåtlutad och har en så bra, underbar pedagogisk feedbacksröst. Och eftersom du var fantastisk. Och fast det stod ju här, luta dig bakåt. Och gjorde jag det, följde resten av mitt beteende med. Så, har du lärt dig någonting? Ja, men det är ju så här jag ska ta alla konflikter. Så jag dansar lite som lärare för att jag har visat upp en poäng som blir så abstrakt när man berättar. Men hon hade fått upptäcka det själv. Och då har man ju kommit så in i lärandets essens. Jag kom på det här. Men om vi bara för att ta oss vidare här. Rollspel på distans. Digitala rollspel. Ja. Det är ju, om vi tänker folk är rädda för rollspel, eller så här skulle jag säga, folk som bygger utbildningen är rädda för rollspel för att de vet att deltagarna är så här, åh nej, oftast. Men sen att säga, idag ska vi hitta på ett digitalt rollspel, så då blir utbildaren på så här, nej nu är jag ute på för djupt vatten här vad är det frågan om? Hur ska vi kunna göra det? Så att jag är mer så här, berätta mer, hur gör vi de här digitala rollspelen? Jag har inte löst allt, ska jag börja med att säga. För när jag är ute så jobbar jag, men ofta säger jag inte att det är rollspel förrän de har gjort det. Vi jobbar jättemycket med trygghet i gruppen och i rummet först. Det är rätt så mycket vi gör andra övningar först. Vi kan öva på att göra misstag för att det ska vara okej att göra när vi sen börjar. Så det är så mycket förberedelser som jag inte riktigt har lyckats rigga om. Med det sagt så fungerar det fortfarande att jobba med trygghet i det digitala rummet. Mindre grupper, nu har jag oftast velat ha dem i små grupper. Men själva spelgruppen ska vara ett litet slutet rum. Och det blir det ännu mer. Ni är egna breakout rooms. Jag som mötesledare, jag kan inte gå in och tjuvlyssna ens utan att det märks. Förr kunde jag ha dem samlade i en stor sal, så hörde man så lätt. Och så såg man om några satt och vred på sig, kunde man diskret gå bort. Det är ju borta nu. Det är ju bara för mig att lita på metodiken. En del verktyg och en del övningar som har fått det redigeras.
ja, men kan vi göra det här? Nej, det kan vi inte. Det här bygger på fysisk närhet eller något i kroppsspråket som kommer försvinna. Ja, men då är det bara att lägga den övningen i en malpåse så länge, så tar vi fram den efter pandemin. Vi tittade ju på, var med på digitala levande rollspel för att lära mig, var med på ett megagame. Megagame är också fantastiskt för pedagogiska verktyg, men det är också framförallt en form av stort spel där folk spelar 50-100 pers i ett rum vanligtvis. I pandemin så började Gothenburg Megagame hålla dem över Discord istället. Och det var ju briljant som inspirationskälla att se hur fungerar det här? Att jobba med rörelse mellan rum och sånt. Allt det har inte jag översatt till pedagogiska rollspel ännu. För du är helt inne på också en bra detalj. Att för mig är det ett steg till att övertyga kunden. Det är tillräckligt svårt att säga, nu ska vi öva saker. Jag kommer börja mjukt, jag kommer sluta med de här övningarna. Det faktiskt är hardcore övningar med rollspelsmoment. Att säga till kunden att jag gör det digitalt. Jo, men det är klart. Alltså, det är ju, alltså, jag kan tycka generellt att jag brukar inte nödvändigtvis berätta att jag tänker stoppa in rollspel. Jag brukar säga att vi ska öva. För det är det vi gör. Det är det som är ett rollspel, eller hur? Om det är samtalsmetodik, men då måste vi ju öva, eller hur? Hur övar vi det? Jo, men det gör vi via en typ av rollspel där vi testar de här metoderna i hypotetiska situationer liksom, som vi målar upp. Men, ja. Jag funderar på första, så faktiskt, det beror ju också på förutsättningar. Första där jag körde digitala rollspel så satt jag i Göteborg, men kunden var i samma lokaler i sin ort. De var så pass få, det var en grupp 8 pers, de fick åka in till jobbet, men de fick inte ta in föreläsare som behövde åka över halva landet för det. Så det var så här, kan du göra det här? Vilket gjorde att jag, när de körde övningarna, så jag, nu lämnar ni skärmen och ställer er och gör de här momenten. Och sen kommer ni tillbaks. Det var ju jätteläskigt för mig. Så bara, här släpper jag löst mitt rum, vad som helst kan hända och jag har ingen kontroll. Men det var ju mitt kontrollbehov som jag fick stryka. Och det fungerade utmärkt. Och då jobbade jag ännu mer med trygghetsscener först. Att ni får dra en extrem samtalsövning. Ni ska börja med att vara amerikanska bilförsäljare. Nu ska ni sälja, hälften av er ska sälja en bil på andra. Ni är 70-tal amerikanska. För alla brukar ta upp en stereotyp då. Folk har sett så mycket sådana. Så de vet leendet. Alltså. Kan du berätta om, kan du ge ett exempel på ett rollspel du har genomfört i en utbildning? Så vi bara blir lite mer så här konkreta för de som fortfarande tycker att det här är abstrakt. Säljscenen är ju så där uppenbart att ska du jobba säljtaktik så har jag en bunt riggade scener. Alla får varsin roll och varsin instruktion. De får också uppgifter med scenen och så får de spela upp den. Och för mig är det viktigt att skilja upp att ni inte är själva. Ni övar på någon annan så kan ni få dess verktyg. Och tar en 10 minuter. Är du ute i klassrum så gör de dem själva. Och sen så kan vi ta och samla in det och prata stor upp. Vad upplevde ni? Eller annars om du vill ha ännu mer nerbantat så är det en så här kommunikationsövning. Den har jag också kört online där. Ber alla först att tänk efter din främsta kommunikationsförebild. Alltså det bästa retoriker eller talare, det beror lite på tema. Då får folk om någon minut att formulera, gärna skriva ner det. Sen får de öva på att prata som den. Och en för eller emot, det här är ämnet. Argumentera för eller emot, varsågod. Ni sätter er i varsitt debattrum. Och den tycker jag är jätterolig för det är så kul att höra. En del kommer ju därifrån och inte plockat upp något vettigt. Och det kan det få vara. Så här, jag tramsade loss, jag var den här personen. Men en del kan verkligen säga, men varför tyckte jag den var så bra? Men de här bitarna var vad jag tyckte var bra från den. Fungerar de för dig själv? Ja, men jag kan ju ta. Och då är det åter att rollspelet är en sak, men debriefen, pratet efteråt är minst lika viktigt. Ja, men så tycker jag att det är med alla övningar, oavsett om det är rollspel eller gamification eller bara liksom vi sitter och jobbar i någon slags arbetsbok. Debriefen är alltid viktigast. Annars så blir, eller reflektionen är viktigast, så kanske vi ska säga. Utan reflektion är inget lärande liksom.
Och jag tänker ju högt så jag behöver ju ha debriefer för att reflektera. Be mig bara, tänk efter själv. Det är så här knepigt. Prata högt med dig själv. Ja, men då behöver jag liksom ta fram en liten katt eller någonting sådär och prata med. Då kan det funka. Ja. Jag skrev ett helt blogginlägg för ett tag sedan om hur folk är rädda för allt som är barnsligt. Eller hur den här lekdelen som du pratar om. Hur liksom svårt det kan vara att sälja in och hur mycket motstånd det kan finnas mot att släppa det här vuxna, seriösa fasaden som man ska ha. Men att om man kan det så finns det så mycket metoder och så mycket möjligheter till lärande där, att det är värt det. Och där skulle jag kanske säga samma sak, att många är rädda för liksom, rollspel, teater, att vara fånig, att göra bort sig, liksom, och där kan man ta sig förbi det, så finns det också fantastiska möjligheter att få till ett bra lärande. Nej, men det här är ju jätteviktigt när man är ute och jobbar med de metoderna. Att ha en utvecklingskurva. Att vi börjar inte med de saftigaste övningarna utan man bygger upp och övar delmoment. 2, att chefen eller högstatus i rummet är med på det. Ja, gud ja. Eller inte där. När vi är ute och jobbar med barn, för då är det så här, är läraren med och byter om och tar en röst först. Då är vi home safe resten av dagen. Men om läraren inte, jag vet inte om jag vill, gud, då är allting saboterat. Samma sak att vi punktar de coola barnen. Coola barnen. På har vi räknat ut en hierarkin. Det var, vi hade något sånt i fjol när vi var ute med samma medeltidslive där vi snabbt, det är de coola tjejerna, de äger den här klassen, bra. Då jobbar vi med att de ska att de ska älska oss. Tog oss en halvtimme, men långt innan vi var ute och liveade så tyckte de att vi var coola. Jag förstår. Tänk om man hade förstått hur man fick coola gänget och tycka man var cool när man var så där liten. Vilken grej. Ja, det hade jag ingen som helst susning på. Men, Inte jag heller, men jag bara säger. Det var ju något. Nej, men jag funderar på, för vi pratade om, och det tror jag också är så otroligt viktigt för den som ser det här och tänker så, jag vill också göra gamification, eller jag vill också hålla på med rollspel eller vad det nu är. Den här delen som handlar om att få gruppen trygg först. Det finns ju en massa sätt man kan göra det på, men det är ju egentligen inte bara för gamification. Jag brukar, när jag lär andra människor hålla kurs på att de måste bli trygga för att överhuvudtaget säga 6:30. På något sätt. För att vi är så rädda, eller inte alla, men alldeles för många är så otroligt rädda för att göra bort sig. Eller vara fåniga, eller vara låg status, eller vara liksom pinsamma, eller att man på något sätt måste liksom skapa en miljö där bara att våga svara fel på en fråga, att lyfta handen och säga jag är inte säker, men kan det vara så här? Kräver liksom att man bygger det här trygga rummet för att det i huvudtaget ska kunna hända. Kan inte du berätta lite om hur du skapar den här tryggheten digitalt? Digitalt låt alla vara med. Höras, synas, få på kameror är en sådär och jag vet om att kameror har nackdel, att jag kan störa mig på se mig själv och liknande. Men för att få hela rummet med så tror jag att det är viktigt att vi får på kamerorna så att det inte känns som om någon smyger någonstans. Och incheckning, jag har konstaterat hur mycket tid som går av digitala kurser av att vi metapratar. Men det är så viktigt för tryggheten i rummet. Så att ofta stämma av, ha rundor, koncentrera mig på att vara tyst, ställa en fråga. Så jag är tyst tills någon har slagit på mikrofonen och svarat. Och det kan ju nästan göra ont i hur lång tid det tar. Eller då säga, eller vad tänker du Mikael? För det ska mycket till för att Mikael inte slår på mikrofonen och säger vad den tänker eller tycker. Eller säger, jag vet faktiskt inte, vilket också är okej. Precis. Uppmuntran att så fort någon ställer en fråga så är jag ju nästan studsandes upp och ner av glädje. Bara, berätta mer! Ja. Och säger någon, har du tänkt på det här eller ge mig feedback, så är jag ju också överlycklig över. Dels för att jag faktiskt genuint älskar feedback. Men också för att de uppmärksammar på detaljer och har en aspekt.
Det händer ju rätt så ofta att jag får feedback på att ja, men kan du inte dra mer åt mitt håll av det här? Och då är jag så här, fast jag tappar gruppen här borta så jag har medvetet lagt mig mitt emellan här. Men det är bara feedback, det ska jag ta med mig och tänka på. Och ibland om det är en trygg grupp kan jag säga ja, fast du har det här beteendet i andra änden som jag kommer tappa i sånt fall. Så jag försöker ha det här momentet för folk med, som är som du och det här momentet för folk som är precis tvärtom som du. Och då brukar folk ofta säga, ja just det, du kan inte anpassa allt efter just mig exakt. Men jag försöker. Men det blir en del mittenkompromisser då. Precis. För att få folk bekväma på video ganska snabbt, det absolut första är att alla måste säga någonting. Även om de bara säger vad de heter. Då har de slagit på mikrofonen, de har sagt någonting, då har de kommit över en tröskel i alla fall. Så att även om det inte är mer avancerat än det. Och sen så brukar jag göra såna här would you rather-övningar. Alltså du måste välja mellan två onda ting. Du vet. Ta några bra exempel här. Skulle du hellre typ aldrig hitta det du letar efter i kylen? Eller äta halvätna smörgåsar resten av ditt liv? Det går inte att vinna, det går inte att ha rätt, eller hur? Utan vi bara leker, vi bara liksom tar ställning till helt idiotiska scenarion. Men det tycker jag också kan funka ganska bra som uppvärmning. Och sen så brukar jag brukar ha små slides med alternativ. Och så brukar de få antingen skriva i chatten eller om jag använder någon app, eller det beror lite på vad jag har för grupp. Men så jag brukar vara så vi ska gå ut och äta lunch. Det här är de 4 sakerna som finns på menyn. Vad tänker du ta? Du vet. Och så kommenterar jag det lite. Alltså du är den enda i gruppen som vågar ta pizzan här, ser jag. Väldigt mycket sallad idag. Också bara för att liksom, som uppvärmningsövningar verkligen. Jag har ett par, om vi pratar rent så här, en sak måste jag bara säga först. Gruppstorlek tycker jag är jätteviktigt också. Okay. När folk säger, det är så skönt med video, vi kan vara så många. Så det beror ju på vad du vill ha för typ av möte. Eller hur? Och det jag säger någonstans över 30 pers, då börjar jag säga att vi ska vara 2. Jag kan köra en större grupp live ute hos kund analogt vad jag kan göra på nätet. För att det är lättare att jag missar någon kamera. Och smågrupper ner till 5-6, max 6, helst 4-5 pers. För att få bra diskussioner. Och en del av de här incheckningsövningarna, är de för många kan inte jag göra dem. Nej. Jag har ju en stapling också. Där min så här, få på kameran och få alla bekväma med det är live-emojis. Jag har kört den på så många utbildningar där jag går igenom. Men vi har reaktionsknapparna. Men tänk om vi gör dem med video istället. Så du tycker en bra idé. Kan du ge mig en tumme upp så här? Då får man folk ge tumme upp. Och sen brukar jag ta den här bedjan i händerna, tacksymbolen. Och sen slutar jag med en dövapplåd. En sån här. Och när folk applåderar så kan lära jag dem applådera när de är mutade utan att det ser sarkastiskt ut. Och jag har inte sett någon göra den utan att börja le. Jag jobbar ju gärna också tidigt med att hämta en sak som är du. Och då kan det vara en kopp eller klädesplagg eller liksom din bästa accessoar eller något sånt. Men för då får jag in en rörelse och lägger jag det i en prestationsrunda, då säger folk något personligt också. Det hjälper att stärka gruppen. Men jag tror på de där sakerna, att jobba med och också de här övningarna, bygga en djungel sådär eller hämta något personligt. Det är ju saker du inte kunde göra på jobbet. Jag har haft ibland att folk faktiskt sitter på kontoren och därför kommer, jag hade inte så mycket. Vilket får vara fine. Men de flesta sitter ju hemma och då är det ju rätt så roligt att vi utnyttjar att det är ett digitalt möte och gör saker vi inte hade kunnat göra om de var i en kurssal. Nej men precis, det är exakt, utnyttja fördelarna med nackdelarna eller vad man ska säga. Nej, jag kan tycka för många är väldigt så här, jag tycker inte om att utbilda på video. Och jag är mer så, jag gillar att utbilda på video, men det beror på vad vi utbildar i. Och som sagt hur många jag förväntas ha. Jag har också någon slags maxgräns 25-30. Sen så tycker jag att det blir för många 15-20 är nog min
favvo-mängd. Eller liksom, färre än 8 tycker inte jag blir bra. Då får jag en workshop. Jag är nog att jag designar om. Att är de väldigt då får man anpassa. Men jag menar bara att... Och samma sak som jag har tagit föreläsning med 100 över video. Men då är det ju en föreläsning. Och det är lite klassiskt som om jag är ute och föreläser. Då lägger jag upp att det är mer envägskommunikation med vissa interaktioner. Precis, och inte en utbildning. Och jag älskar båda formerna. Men jag skiljer på dem. Att men det är olika teknikbitar. Absolut. Föreläsning är ju mer show också. Ja. Verkligen. Om man ska gå tillbaka till det teatrala. Alltså föreläsning för mig är väldigt mycket show. Medan när jag håller kurs så kan jag behöva vara så här, nej men Linnea, det här är inte din show. Nu får du fokusera på dina deltagare. För det här är inte din show. Och jag kan ibland plocka fram att här tar jag de här 2 minuterna. Här går föreläsningsgunnar in och tar det. Och sen går jag tillbaka där på utbildning och coachgunnar. De är rätt nära varandra. Så... Men återigen, allting handlar om design efter läge. Jag tycker gamification är bra som verktyg. För det sätter fokus på att titta på designen. Inte titta på ytan, inte färdig produkt. Och jag brukar ibland säga ta hand om orsaken och inte symptomen. Det här blir ju när kund kommer och säger vi har problem med ledarskapet här. Vi vill ha den här kursen som jag vill få ställa ett par frågor. För oftast kommer jag ner till okej, men då ska vi inte jobba på den här ytan för där har ni symptomen. Ska jobba här. Här har ni orsaken. Det är den vi vill komma åt. Jag tänker, vi börjar närma oss slutet av tiden jag har bokat med dig här. Men jag tänker om vi bara kan liksom, som någon slags avslut här. För nu börjar ju folk prata om att gå tillbaka till klassrum och så vidare. Hur tänker du kring liksom, mixen digitalt och klassrum? När du får välja? När jag får välja kommer jag nog gå till klassrummet i 9 fall av 10. När det är... Men jag har sett geografiska fördelar med det här. Vi hade en workshop förra veckan om rollspel, live och soloäventyr i skolans värld. Den workshopen hade vi inte kunnat samla ihop deltagarna i som är utspridda över hela Sverige på väldigt låg kompetensbudget. De skulle inte få en dag att åka någonstans. För då, vi har haft från Umeå till, kommer jag inte ihåg var i Skåne som de har suttit som är längst söderut. Och från Göteborg och Alingsås till Stockholm. Så vi har verkligen hela landet. Men det finns inte tillräckligt många så att vi kan säga vi samlar de som kan i Göteborg. Vi har inte en tillräckligt stor grupp. Så där kommer jag att säga, där fortsätter vi ha digitalt. I de andra lägena så kommer jag glatt se fram emot att gå tillbaka till det analoga och ses i rummet. Och jag har, apropå gamification och stora saker och annorlunda. Vi har ett megagame om hållbarhet som vi hade börjat designa innan pandemin kom. Där så här, vi pausar där, vi lägger en malpåse. Jag vill fortfarande göra det. Det låter ju också jättespännande. Jag bokade upp mig i förväg på den. Jag är bara så sugen. Megagame hållbarhet låter ju fantastiskt. Ja, och jag tror inte på att hybriden kommer vara någonting som tar över. Jag tycker det är det absolut svåraste när folk säger, kan du göra en hybridlösning? Det säger nej, jag kan göra det ena med inslag av det andra. Jag kan göra en föreläsning med en studiopublik. Eller så kan jag göra tvärtom, att jag kan faktiskt slå upp det var jag med. Den här gluggen vi hade i typ september-oktober var jag ute. Hade jag ett par uppdrag ute. Det var ett jag var ute på där de sa, vi har en här som hostade i morse. Så här på den här laptopen så har vi med. Och det fick ju vara den lösning vi kunde köra. För han kändes ju bra men hade hosta. Och självklar nolltolerans. Och jag fick ju jobba med att en person, vi hade 20 personer i rummet och en laptop. Att försöka ibland bolla till laptopen också. Men han var med på att han var en undantagslösning. Jag hade inte försökt designa om allt för att fungera för båda grupperna. Nej, och för de som är osäkra på vad vi menar med hybrid här, ifall någon inte är med på det. Det är alltså några deltagare är där fysiskt, några deltagare är där digitalt. Ja. Det är det som är hybrid i det här fallet. Ja. Och det är absolut svåraste. Det är det verkligen. För att du måste ha metoder för båda. Så att metoderna som funkar digitalt kanske inte funkar i hybrid. Och metoderna som funkar i klassrum kanske inte funkar i hybrid. Och det blir lätt att de är två
grupper och att de får ingen connection med varandra. Vilket också är jättekämpigt. Jag tycker att har du den frågan, för jag har sett många som säger men det blir hybridlösningar nu, och jag bara skakar på huvudet att jag kommer ju hellre få ett sånt uppdrag. De säger, har vi huvudkontoret här i Stockholm och sen så har vi 20 pers runt om i landet, så kommer jag vilja göra 2 utbildningar. En för Stockholm, en för 20 pers i landet. En analog och en digital. Jag skulle nog gå så långt som att säga, jag är nog bara hellre en digital än en hybrid. Om vi inte kan dela upp dem, om vi inte kan lösa det, så gör jag helt ärligt hellre bara en digital. Det är jättebra. Jag var nu i tankscenariot där kunden säger jag vill ha både och. Jag vill ha det här. Jag förstår, men om vi antar att det inte är ett alternativ, utan att då är jag så här, då kör vi digitalt. Det finns ingen anledning, då kan folk stanna hemma den dagen och jobba hemifrån. Och då hade vi ju det här där vi hade i våras en kurs där vi satt i varsin stad och hade kursdeltagare i samma sal. Där vi hade sagt varsin dator gäller. Så alla kan vara med på samma villkor. Så de satt i något läge så här, det får inte fungera, då reser sig någon. Man ser i kameran att någon reser och byter skrivbord bara så här, och hjälper. Så här. Ja, varför inte? Nej, men alltså hellre det, för att då är alla jämlika och då har man en metod man kan jobba med, man får en grupp. Framförallt, för att det som händer med hybridlösningen är att du får inte en grupp. Och då alla de här grejerna vi pratar om, trygghet, tillit, bekvämlighet, det går inte om du får en grupp. Liksom. Men jag måste säga, jag älskar ju att designa sakerna. Så skulle jag få ett läge att säga, men vi kan göra en bra här där jag har moment som jag i vissa lägen tar live i rummet, i vissa gör separat, och sen så har vi också digital uppföljning där alla är med, så skulle jag nog köra det. Jag håller normingenjörsutbildning tillsammans med Gender, och där hade vi, inte nu våromgången utan höstomgången, gick man ut och sa att vi kommer köra den i Stockholm och i Göteborg och online. Och där hade jag det digitala rummet. Och där kör vi analoga på platsmoment och digitala på hybridmoment. Där i ett läge så har vi en kick-off. De har kick-off i Stockholm, de har kick-off i Göteborg och de har kick-off i Zoom. I varsin kursledare i rummet. Och vi har ett par moment där vi säger nu är alla med här. Sen så har vi också uppdelat. Och det fungerade oerhört bra. Och enormt kul. Och samma sak med övningarna. Jag designade om lite de övningarna för att fungera digitalt. Men det var samma övningar man gjorde. Men satt du online så gjorde de digitalt i digital design. Satt du kunde du åka in till Stockholm eller Göteborg så gjorde du det och gjorde det på plats. Men det är också jättesmart. Jag tror att digitala utbildningar är ändå min favoritmetod när vi pratar blandat lärande och vi inte vill ha så långa lärarledda delar. Alltså för det är också ofta så att man måste antingen förväntas man åka en hel dag. Eller hur? Kanske en halv dag men helst inte. Det är som så här, ska vi ha en kurs så vill vi ha en hel dag. Och jag är som, det här ämnet behöver inte en hel dag. Nej, men vi kan ju inte åka allihopa för 2 timmar. Nej, men då kan vi ju ta det på video. Ja, men jag tror att vi kommer se sådana, framförallt att ha ett uppföljningspass mellan kurstillfällen. Det är en helt annan sak om vi säger. Vi kör det digitalt. Eller 2 timmar här över Zoom. Precis. Ja, men eller tänk om vi tänker oss ett blandat scenario, eller hur? Vi ses 2 timmar på video, vi har en kick-off. Intro. Sen har du lite självstudier, aktiviteter, kanske någon incheckning till på video. Eller ett grupparbete på video där vi inte ens är med, men där de är grupper och ses. Och sen ses vi i klassrum. Och då är de liksom på en helt annan nivå, eller hur? Så när vi börjar baka där, då har vi helt andra förutsättningar. Och sen kanske vi har en uppföljning några veckor senare igen på video. För mig, det tycker jag känns som det optimala. Liksom. Det är bara sen vad kan man paketera och sälja till kunderna. Att jag kan ju ibland komma med så här ska utbildningen se ut och kunder. Ja, fast du vet, vi vill ha det som är alltid efter. Ja, jo, men så är det ju, precis. Ja, nej, men det ska bli spännande att se vad kundförfrågningarna, hur de ser ut sen till hösten eller nästa år. Får jag inflika en annan sak bara som jag alltid försöker få in när jag pratar gamification. Det är att om man vill jobba med gamification, man tycker att det verkar vara bra och det är ju pappersmässigt är det ju jättebra.
Men det gäller att spela spel också. Att sätta sig in i att det speldesign handlar om och spela lite modernare spel. Att pröva det. Och inte bara digitala spel utan testa lite olika moderna spel. Så, det är rollspel, lite brädspel, lite... precis. Brädspel har hänt jättemycket. Om du tar fram ett Risk eller ett Monopol och tänker att det här, då spelar jag spel, så har det hänt rätt så mycket med spel sedan dess. Det har det verkligen. Det finns en del gamla briljanta spel, men det finns moderna spel som har så system- och designtänk som är så oerhört inspirerande. Så är det verkligen. Och också titta på, kan vi tilltala en större bit av spelare? All right. Jättekul. Du, nu har jag fått gå över tiden här till och med. Tusen tack för din tid. Jag stannar inspelningen här och så hoppas jag att alla som tittar på det här går och följer Gunnar på sociala medier. Vill du plugga någonting? LinkedIn eller? Gunnar Söderberg på LinkedIn, Gunnar Söderberg på YouTube. Kolla in Förbättringsverket som är de jag arbetar med. Och jag lägger lite länkar i beskrivningen så att ni kan hitta Gunnar lätt. All right, tack så mycket. Ska du inte säga klicka och följ mig också? Jo, men det är precis. Jag trodde att jag skulle göra ett separat outro till videon sen. Vi får se. Men jo, om ni inte redan har tryckt gilla eller följt eller prenumererat och så vidare så är det dags att göra det nu. För att det finns ju gamification i YouTube. YouTube vill ju mata dig med saker, belöning för att du gillar rätt saker och sånt. De har ju definitivt tittat på speldesign för att du inte ska vilja lämna YouTube som kanal. Liksom alla sociala medier. Ja, vi stannar. Jag stänger av inspelningen där. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Jag har lagt alla länkarna så att ni kan hitta Gunnar på sociala medier. Och så hoppas jag att vi ses snart igen. Ni vet vad ni ska göra med tummarna. Prenumerera om ni inte redan har gjort det. Och så ses vi snart igen.